William, du känns ju rent spontant som en röda mattan kille. Det vet jag inte. Vad tror du om en sån här tillställning så här ikväll då, bara vara en del av? Nej, jag tror det blir jättekul och framförallt hylla Börje och det han har gjort i sin karriär. Otroligt känslosamt också. Men var han för dig då, eller hur skulle du vilja beskriva er relation? Nej, men ledare, och han var alltid tog hand om en från dag ett när man kom till Toronto, så att otroligt snäll och ombrydd. Känns det att vara här en sån här kväll med hela familjen? Ja, det är jättekul. Om man tittar laget som har kommit över här, vad ställer de för frågor till dig och vad vill de veta om Stockholm och vad vill de liksom, vad är de intresserade av? Nej, men vi kom ju precis hit, så just nu handlar det bara om restauranger. Vi landar ju mitt på dagen idag, tränare, så det är inte hunnit göra så mycket. Hur känns det i kroppen då med jetlag och hela den biten? Ja, lite trött.